mina damer och herrar. Det är någonting... Jag gör det. Det är en oerhört djupt känd lycka för mig att få hälsa er välkomna till Teater Brunnsgatan 4, Allan Edwalls teater. Idag ska vi som vanligt tala om kultur. Jag har lovat Lars Anders här att jag inte ska prata för länge. Han sa egentligen att jag bara skulle säga hej och välkomna. Och det har jag ju redan gjort. Men för er som inte hörde det så säger jag ändå hej och välkomna till Teater Brunnsgatan 4. Jag ska nu sluta prata. Lars Anders röst ska komma från en annan plats i rummet. Ja, då behöver inte jag säga hej och välkomna i alla fall. Vad kul att ni är här till den här kommersiella teatern. Vi har en fantastiskt intressant panel idag. Vi har, förutom då Martina som är kommersiell teaterchef, den kommersiella författarinnan Unni Droge, kommersiella konstnären Ernst Billgren och ytterligare en kommersiell teaterchef i form av Katta Neuding. Jag tänkte att vi skulle börja med att titta på en liten film från två tidigare debattörer som har suttit på den här scenen och debatterat. Vad är kommersiell kultur? Jag skulle säga att kommersiell kultur, det handlar om uppsåtet. Alltså, kulturen blir kommersiell om man börjar göra alltså, konstnärliga eller moraliska avsteg eller andra val i ett spekulativt syfte. All kultur som är bra, som folk går på, som folk lyssnar på, som folk läser. Allt som är bra är kommersiellt. Alltså du kanske väljer en mera känd skådespelare för att du vet att pjäsen då kommer att sälja bättre, trots att den skådespelaren kanske egentligen är sämre än någon som du hade velat ha. Eller du väljer bort ett visst ämne för att du vet, som du egentligen känner att det vore det mest angelägna brinnande att prata om. Men det skulle aldrig komma folk. Begreppet kommersiell har ju fått så konstig klang på något vis. Och av erfarenhet så har Aron lärt mig att om man spelar ett tyngre drama på en privatteater i kombination med till exempel en komedi eller en fars, så behöver inte det betyda att man har mindre publik på den tyngre dramatiken. Man kan skapa konst utifrån två olika ingångar, mycket förenklat. Antingen så säger man, vad tjänar jag på det här? Alltså man gör någonting för att stärka sitt eget varumärke. Eller också så skapar man konst och ställer sig frågan, vilket pris är jag beredd att betala för det jag vill ha sagt? Man gör saker och ting för att vara så bra och för att nå en större publik. Du måste göra det för att överleva. Det är ju om du tillverkar en bil som inte fungerar, som ingen vill ha, så kan du inte fortsätta att envisas med det bara för att du tycker att det är nödvändigt att ha den där bilen när det är ingen som vill ha den. Martina, vem har rätt? Jag skulle vilja säga att ingen av dem har rätt. Stina tillstår ju att hon för ett förenklat resonemang. Men Ulf, för det första, han borde inte ha dragit in det där med bilen i resonemanget. Därför att en bil har ju dels en tydlig funktion. Den ska ta människor från punkt A till punkt B. Och sen kan man tycka att någon bil kanske har finare färg än någon annan. Men den har ju ändå den grundfunktionen. Med konstnärliga uttryck förhåller det sig ju lite annorlunda. Jag har ju försökt torgföra den här idén om att när publik kommer och ser en föreställning av de anledningar som Stina beskriver, att de kanske är intresserade av en väldigt känd skådespelare eller att det är ett ämne som det är oerhört lätt att locka publik till, då är ju det hedervärt och fantastiskt och jättebra på alla sätt. Men sen så finns det ju det andra. Jag beskrev för Ernst här ute förut när vi satt och pratade att jag blev intresserad av konst genom att jag av en slump råkade hamna på en Ernst Billgren-utställning på ett galleri. Det var egentligen nästan bara för att slippa frysa som jag gick in på det galleriet, men det förändrade mitt liv
för 10 år framåt, denna totala slump, att jag konfronterades med en rad konstverk som förändrade någonting hos mig. Och det är väl den typen av kulturella intryck och upplevelser som intresserar mig. Det vill säga de som jag inte nödvändigtvis söker upp genom att leta i annonser efter någonting som handlar om bröstförstoring eller vad jag nu är intresserad av. Utan som snarare hoppar på mig bakifrån. Jag kan inte komma ifrån min egen kärlek till de fenomenen som kan liknas vid när man fattar tycke för människor i sitt privata liv. Det gör man ju sällan därför att man vill tjäna eller ge bort pengar till dem. Utan det handlar ju om någonting helt annat. Och så lite är väl mitt förhållande till konstnärliga uttryck. Både när jag konsumerar dem och när jag skapar dem. Katta, vad säger du? Är det meningsfullt att göra teaterföreställningar som ingen vill se? Är den här på? Ja, vi har det. Nej, det vill jag väl inte säga. Jag tycker inte ens att det är meningsfullt att göra teater som det kommer väldigt lite publik till. Alltså av den enkla anledningen att det är obekvämt för publiken att sitta i ett sammanhang när de ska se en föreställning och så känner de sig mer uthittade än skådespelarna själva. Men med det sagt så ska jag säga att jag håller ju med Martina i det hon säger. Det är ju den här effekten man vill ha av konst. Men jag tror inte alls att det är omöjligt för kommersiell konst att uppnå den här effekten. Det har man ju många exempel på under teaterhistorien. Att, om man tar till exempel en författare som Shakespeare som uppenbarligen satt med fingret i luften och tänkte att vad ska jag spela för dem som sitter där uppe? Vad ska jag spela för dem som sitter där nere? Det är väldigt få som skulle komma och säga att Shakespeare inte är en stor konstnär som har överlevt ganska många århundraden på att sitta med fingret i luften. Mm. Jag skulle bara vilja sticka emellan med en kort fråga där. Och det är, för det här med teater som ingen vill se, det är någonting som återkommer hela tiden. Och jag har ju varit i teaterbranschen i hela mitt vuxna liv och jag har hittills aldrig stött på den här teatern som ingen vill se. Det är lite som Fantomen eller något. Alla pratar om det, men jag hittar ingenstans. Var är den där teatern som ingen vill se? Ja, parentes. Varsågod, Lars-Anders. Jag tänkte vända mig till Unni. Anledningen till att jag frågade dig om du ville komma hit var för att när vi pratade efter den förra debatten om kvalitet så efterlyste du just den här frågan om hur det påverkade kvaliteten i olika konstnärliga uttryck om man var tvungen att sälja den till en publik. Hur upplever du det som författare? Blir du begränsad av att någon måste köpa böckerna som du skriver? Men det är lite löjligt att ställa frågan så att måste man vara kommersiell och så. Det är väl klart att alla vill vara kommersiella, precis som alla vill vara snygga. Men frågan är fel. Åseberg ville inte det i den förra. Nej, men hon skriver lyrik och där, den är ju alltid undantagen. Nej, men på riktigt, alltså, lyrik är alltid undantagen. Det är mycket, mycket sällan den kan bli alltså, kommersiell i någon riktig bemärkelse. Men jag tycker att det blir så felaktigt när vi på något sätt tror att det som är kommersiellt, det når ut. Det köper folk, det vill de ha. Men det är inte så verkligheten ser ut. Utan snarare är det så här att det finns vissa konstnärliga eller kommersiella kan man då säga uttryck av upphovsmän som exponeras i all oändlighet, amen. Och det är den människor får syn på, det är den människor tillgodogör sig för att den syns precis överallt. Det var inte så konstigt, du såg Ernst Billgrens konst, för den är också överallt. Alltså du är en sån konstnär som är all over the place, som har blivit en sån välspridd, väl exponerad, väldigt känd konstnär. Och nu tycker jag att du är bra, men det kan ju faktiskt vara så att det finns en del som är bättre än du men som aldrig syns. Ernst, är det möjligt att det finns någon som är bättre men som inte syns? Ja, då kommer vi in på ämnet vad är kvalitet och det kräver kanske en egen debatt. Nej, men det här är, så alla har ju åsikter om det här. Vissa tycker absolut att man inte kan göra kommersiellt och andra tycker och så här. Och åsikter är ju väldigt festliga tycker jag. Jag har aldrig träffat en människa som har fel till exempel. Utan man utgår ju från åsikten och så applicerar man det på verkligheten. Och så försöker man knälla till den så att den passar ens åsikter. Och jag vill inte ta ifrån någon sina åsikter. Ni får gärna tycka precis som ni vill. Men om man för en sekund bara lägger de här åsikterna åt sidan så kan vi plocka upp dem sen. Så tittar man på hur det är egentligen. Och då visar det sig att det här är väldigt olika för olika människor.
vissa människor blir absolut korrupta av att kommersialiseras eller tänka på, jag menar, Kirik och andra som först gör bra saker och sen tänker mycket på att det ska säljas och börja predatera saker och liksom. Och sen finns det andra som, inte, Dick Bengtsson, någon som bara målade när han behövde sprit. Och det var jättebra saker. Eller Vermeer, han gjorde aldrig ett streck utan att det stod en köpare och stampare som redan hade betalt. Och så där finns ju hela skalan. Och vissa som Van Gogh, han tänkte på pengar överhuvudtaget. Och så det där beror ju på människan. Och så att det är svårt att klä någon viss rock som alla ska klä på sig som vanligt. För att folk är väldigt olika, tror jag. Jag tänker på det här programmet Min sanning som du medverkade i. Där... Rätta mig om jag har fel, men du formulerade någonting i stil med att när du började så var det viktigt att du skulle kunna försörja dig på konsten. Någonting sånt, sa du. Ja, jag har inte sett programmet. Men... Fast du var med. Nej, men jag hade väl studielån först, så det ordnade sig det där. Alltså, så hade jag en svartklubb så jag kunde försörja mig ändå. Så bar jag ut tidningar också, så att det där gick ihop. Nej, det var inte så, men... Men det är ju så att många konstnärer har ju en hyra och sådär och ska köpa färg och sådär. Så det är väldigt vettigt om det kommer in pengar. Och nu finns det ju en idé om då kanske att man ska vara frikopplad, att det skulle vara ett plus i sig. Men det har ju funnits på så många yrken, sjuksköterskor, det skulle ju vara ett kall och sådär. Och nu finns det ju alla möjliga människor som tycker att sjuksköterskor ska ha lön. Och sådär, så att det där kommer ju vart efter. Och jag tror nog att folk... inom snar tid också kommer jag kunna tycka att både författare och kanske till och med konstnärer ska kunna leva på sitt yrke också, det tror jag. Katta, hade du gjort annorlunda teater om du inte hade varit beroende av att sälja biljetter? Det kan jag med gott samvete säga att det skulle jag inte göra. Jag har aldrig kompromissat konstnärligt, trots att jag anser mig att vara kommersiell. Och likväl säljer du biljetter? I bästa fall. Martina, hade du gjort annorlunda teater om du inte hade varit tvungen att sälja biljetter? Alltså för mig har det ju gått åt andra hållet. Eller snarare, jag har sålt mycket mer biljetter till mina egna pjäser än jag någonsin hade föreställt mig. Jag hade ju inte tänkt att jag skulle göra någon konst i någon offentlighet överhuvudtaget. Och sen när det ändå blev så... Så det har alltid funnits väldigt mycket tvivel på att det ska gå att sälja biljetter till just mina föreställningar. Därför att... jag skriver på ett väldigt poetiskt språk som man tror att människor kan ha svårt att ta till sig och så vidare. Jag har alltid fått övertyga teaterchefer ganska mycket för att jag inte ska behöva göra för mycket avkall på mitt eget sätt att skriva. Men det intressanta är att sen har det alltid undantagslöst visat sig att om jag skriver om varmgräddade innanlår och det är en allegori över någonting så förstår publiken det. Jag träffar ju min publik väldigt mycket. Och jag får alla möjliga synpunkter på innehållet i det jag gör. Men aldrig att det skulle vara för svårt. Så jag tror att man ska vara försiktig. Oavsett om man vill sälja biljetter. Eller om man inte bryr sig om man säljer biljetter. Eller vad som helst däremellan. Så tror jag att det alltid är viktigt att inte underskatta människors intelligens. Och vilja att ta till sig sånt som är annorlunda. För det tycker jag tvärtom. Att jag har sett en oerhörd hunger efter. Hunger efter det som är oväntat och annorlunda hos den teaterpublik som jag mött. Så att nej, jag tror inte att jag tror att jag gav upp hoppet tidigt om att kunna, så att säga. Jag kommer ihåg att jag skrev när jag var mycket ung. Då försökte jag hitta olika sätt att kunna göra någonting av mitt skrivande utan att behöva stå för det med mitt namn. Och då hade jag en idé om att jag skulle skriva noveller anonymt i mitt livs novell. Men det kräver ju verkligen att man har... Då får man ju inte skriva varmgräddad innanlår. För då får inte novellen vara med. Så då tänkte jag att nu ska jag försöka skriva en typisk mitt livs novell. För jag är ju duktig på språket, så där, på grammatik och sånt. Så då så skrev jag så här... Carina stod framför spegeln och kände sig blek och glåmig. Hon tänkte på Jörgen. Och så, men sen började jag ju flamsa. Och det började dra iväg. Och det blev någon sorts karikatyr av en mitt livs novell. Så att det där går inte. Jag kan bara göra... Vad är kontentan av det här resonemanget? Jo, kontentan av det här resonemanget är att eftersom jag aldrig har trott mig om att kunna vara kommersiell så har jag blivit tvungen att pröva det som kommer inifrån mig själv, som är uppriktigt från mig själv, på publiken. Och det har visat sig att det har varit rätt kommersiellt, fast ofrivilligt.
Unni, har du någonsin kompromissat med din konstnärliga integritet för att tillfredsställa publiken? Jag låg på ett förlag som faktiskt kan man säga är roten till allt ont när det gäller just vad som har smugit sig in i den svenska bokbranschen, nämligen Piratförlaget. Men som det kom in som en lite grann kom in som en mördarsnigel i ekosystemet utan några naturliga fiender, så att, och då var alla de andra bokförlagen tvungna att följa efter såklart. Så att nu ser alla ut som Piratförlaget mer eller mindre. Men när jag var på det förlaget så fick jag ju då ganska många propåer från förlagschefen och marknadschefen. För marknadschefer har blivit det viktigaste idag inom förlagsindustrin. Så att om du till exempel ska komma ut med en bok utomlands som den ska översättas till ett annat språk, så går man då via agenter till olika utländska förlag. Och då är det marknadschefen man träffar idag, eller är det de som tar ställning till ifall en bok ska då importeras och översättas till det nya språket. Och där som Piratförlag då har varit före sin tid i den bemärkelsen att de har liksom förstört hela bokbranschen. Så var det ju marknadschefen också som var med på det mötet när de bad mig att skriva tantlitteratur. Och de tyckte jag skulle skriva mycket mer som tilltalar den här breda målgruppen av kvinnor. För då talar man just om målgruppsbestämning och sånt där. För att inte bränna alla mina skepp, vilket jag sen naturligtvis gjorde. Men för att inte göra det och göra ett tappert försök, så skrev jag faktiskt en tantroman. Och det är den mest urvattnade bok jag någonsin har skrivit. Men det kan vara bra att ha. Det är en sån bok som jag kan ge till min gynekolog och till min svärmor. Och till mina barn. När mina barn fortfarande gick på dagis, så ibland så kom de hemspringande och sa: mamma, min dagisfröken har köpt din senaste bok. Och jag bara nej. Åh, vad hemskt, och gud, hur ska det här gå? Men just den här boken som jag skrev för Piratförlaget på deras direktiv, den är en sån bok som dagisfröknarna också kan tycka om. Men Unni, vad var det för, vilken bok var det? Lutherska badet heter den. Vad var det? Nej, men det var en trivselroman med tanter som satt i en bastu och pratade om sina minnen. Och så. Men... Var det något sex? Var det liksom... Va? Var det sex med i boken? Ja, det var ganska blivit, men det ville de också jag skulle skriva ner. För att jag har varit ganska tydlig. Jag har ju aldrig varit rädd för att ha en här grafiska och tydliga sexskildringar. För jag tyckte att det var ganska självklart att bjuda läsare på lika väl som man kan bjuda dem på en god måltid. Men det tyckte jag, det skrev jag naturligtvis också ner i samma anda. Men brukar man inte säga att sex är väldigt kommersiellt? Nej, men inte på det sättet. Det är roligt att man tycker att 50 Shades of Grey är så här, ja, men det är så här smaskigt sex. Ja, men det är precis, det är ganska nertonat. Det är ganska pryd begått sex egentligen i den boken också. Men bortsett från det här med att sex säljer, det säljer ju på ett visst område, till exempel när man annonserar i medierna att det här är sexigt. Men det är ju så här cheap thrills, det är alltså intravenöst. Men att läsa en roman där man vet att det kanske är ganska jobbiga sexskildringar, alltså där det är så här taskigt, skrivat och destruktiv sex, det tror jag inte attraherar på det sättet. Det ska vara det här, han letade efter den lilla knoppen mellan hennes löv. Alltså det ska vara som invigningsriten i det där, om Ayla. Ja, hästarnas dal. Ernst. Skulle du ha målat sexigare tavlor om du inte hade varit tvungen att tillfredsställa en publik? Tillfredsställa en publik? Alltså, om du inte hade varit tvungen att sälja din konst, hade du målat annan konst? Tvungen att sälja, det kan jag inte tänka mig. Jag jobbar inte riktigt. Jag utgår inte från mig själv när jag jobbar, så att säga, utan jag hittar på olika projekt där jag kan liksom välja ett motiv som kan ha olika syften. Jag vill att en målning ska verka på ett visst sätt, ha en funktion. Alltså jag vill inte säga en funktion. Så här. Jag bryr inte så mycket om hur konst ser ut. Men det är samma med medicin. Alltså jag tänker inte så mycket på hur medicinen ser ut, utan hur den fungerar, tycker jag är intressant. Annars är det ett bortkast. Det är samma med konst. Så här. För kan jag göra projekt som riktar sig mot en publik. Nu vill jag att de ska uppfatta det på det här sättet. De ska bli glada eller förskräckta eller vilja ha det eller så vidare. Och så att det är ju, jag tror det är intressant var man hittar sin energi. Och är den i liksom, det finns ju en serie konstnärer som har stått och gjort massa målningar alla sina dagar. Och sen för att kunna försörja sig så har de vid sidan gjort några liksom säljgrejer. Och det bästa i deras produktion var ju säljgrejerna, för då var de inte så himla byxnödiga liksom, som de var i sina liksom ambitiösa situationer. Och det där funkar ju inte på alla, utan för andra är det tvärtom. Så att just att sätta de här
huvudreglerna över det där. Det tror jag, tyvärr, det hade varit så underbart om det fanns några enkla, klara regler för vad som blev dåligt och vad som blev bra. Och så här. Då kunde man ju hålla sig, du bara skriva upp och så gjorde alla jättebra saker. Men det är inte så jäkla lätt. Alltså. Det finns inga sådana regler. Och jag tror man får gå efter energin. Liksom. Och du hade ju tydligen absolut inte din energi i den där boken som höll på med. Men annan människa kanske skulle göra sin livsverk just i den situationen. Katta, var får du din energi? Jag får min energi från publiken, vill jag säga. Alltså, jag tänkte faktiskt på det när du pratade, Martina, att du pratar om hur du som konstnär liksom jobbar med text och inte tänker för mycket på hur den ska tas emot och sådär. Jag fungerar precis tvärtom, att jag skapar för publikens skull, och möjligen är det därför jag blir kommersiell, men mitt mål är att ge publiken en fantastisk upplevelse på min teater. Så det är det där hela min målsättning kommer in. Men hur vet du vad som är en fantastisk upplevelse? Hur vet man det i förväg? Ja, det är det som är kruxet, det vet man ju inte. Men, och det är därför jag tänker att då kan man lika gärna utgå från att göra det man själv känner att man är bäst på. Ja, det gör jag. Även om det inte är beprövat, så att säga. För att det enkla vore ju att tänka att det beprövade är det lättaste. Det vill säga någon halkar eller något. Det brukar folk skratta åt. Eller man tar in Robert Gustafsson eller man gör en föreställning som handlar om något som det nästan är helt idiotsäkert att någon måste tycka är intressant, typ ett barn dör. Men det där med själv, får jag bara säga någonting om det? Alltså, det återkommer hela tiden i olika kulturdebatter. Det är liksom så otroligt stark konvention i våra dagar. Man ska utgå från sig själv. Ni såg den här med tunnelbanan, han som trillar ner på spåret. Liksom, och så tänker man, oh, då kommer äntligen någon och ska hjälpa honom. Men han var helt självisk, han bara tog hans pengar och gick och så var han överkörd. Liksom. Och så frågade jag runt bland mina polare om de tyckte det var okej. Ingen tyckte det var okej. Han tyckte han var väldigt självisk och otrevlig, den här killen. Liksom. Och ändå där pratar ju alla om sig själv. De ska uttrycka sig själv, de ska förverkliga sig själv. Och det är liksom den enda konventionen kvar. Men liksom, genom hela konsthistorien och teaterhistorien har det funnits mängd. Man ska tillfredsställa gudarna, man ska skapa jaktlycka. Det kan finnas mängder av liksom andra syften än självet. Ja, fast nu pratar jag ju bara om det rent tekniska konstnärliga uttrycket. Det vill säga, jag kan ju mycket väl skapa en pjäs. Jag skriver ju mycket beställningsverk. Till exempel, jag ska nu dramatisera Pinocchio. Och jag har fått beställningar på pjäser där det gärna får handla om regnbågsfamiljer och så vidare. Det kommer liksom människor till mig med idéer. Ibland kommer det skådespelare till mig med sina personliga historier. Och vill att jag ska berätta dem. Och det kan jag ju göra. Och då utgår jag ju från dem. Men det jag däremot utgår från mig själv i, det är ju... Jag har ju väldigt svårt att skriva. Jag kan för sig göra det på... som någon sorts experiment, att till exempel nu ska jag försöka skriva som Jan Guillou apropå Piratförlaget, eller jag kan försöka skriva som om jag vore Lars Anders där. Det är ett ganska bra, det är en ganska bra stilövning, men sen för att pjäsen, sen finns det ju alltid ett stadium i arbetet där den här pjäsen som bara är min ska lämnas över till en publik och börja kommunicera, och det är det jag har så svårt att göra på ett annat språk eller med en annan röst än min egen. Sen kan ju syftet vara att gå utanför, så att säga, mig själv. Men jag tänker så här, om du då gör en föreställning utifrån vad du vill göra och sen märker du att publiken gillar den jättemycket, finns det inte en viss sannolikhet att du kanske fortsätter i samma riktning för att du märker att de som sitter där i salongen faktiskt uppskattar det? Jo, det kan det göra. Nu till exempel så spelade vi ju Limpan som är baserad på en Allan Edwall-roman, vilket folk älskade. Så då kör vi på med en Allan Edwall-föreställning till. Och det är ju förstås mycket därför att jag såg i den här publikens ansikten och hörde på dem att de hade längtat efter Allan Edwall. Det var många som sa det. Vi har längtat efter att Allan Edwall ska komma tillbaka till Brunnsgatan. Och då finns det ju ingen negativ aspekt alls av att ge dem mer Allan Edwall. Då ska ju inte jag, bara för att jag ska vara käringen mot strömmen, bara säga nej, ni får absolut ingen mer Allan Edwall. Ni ska få en överraskning istället. Det vore ju löjligt. Så att det händer ju. Men däremot, i det egna skapandet så kan det ju lätt bli... Där finns det snarare, märker jag, från beställares sida så där en rädsla. För nu till exempel gjorde vi jättesuccé förra året med en pjäs som jag hade skrivit som heter Mira går inom rummen. Och då när jag pratar med samma teaterchef igen så säger de att nu gäller det att
vi kan gärna beställa en ny pjäs av dig, men vi ska ju inte upprepa oss. Så det är ganska, det är svårt att få göra samma sak. Jag skulle gärna ha gjort Mira gå inom rummen 2. Men det får inte jag, för då upprepar jag mig. Det är jätteintressant. Jag ska bara säga en sak till publiken. Att vi tänkte göra ett experiment idag som vi aldrig har gjort tidigare under de här kulturdebatterna. Det är att vi tänkte släppa in publikfrågor i slutet. Det kanske är det värsta vi skulle kunna tänkas göra. Jag vet inte. Men så ni får fundera om det är någonting som ni vill fråga panelen om. Så kommer vi ha en mic som skickas runt till åtminstone några av er i slutet. Jag tänkte fråga er allihop. Det verkar ju vara så att alla är överens om att man kan korrumperas av att försöka anpassa sig till en publik. Jag undrar, när går den gränsen? När har man kompromissat för mycket med sin konstnärliga integritet? När har man kommersialiserats? Det ser ut som att... jag måste... Förlåt att jag är käring mot strömmen, men... Det är därför du är här. Det låter ju som om, det låter som om alla bara tror här att jo, men om man är tillräckligt kommersiell, det vill säga om man anpassar sig till någon slags marknad, då får man automatiskt en stor publik. Det är ungefär så att publiken kommer till allting som så att säga är anpassat efter den, skräddarsytt. Vi ska ge folk vad folk vill ha och så vidare. Men det är inte så det fungerar. Men det kan ju vinnas... Här på Brunnsgatan kan man ju sätta upp en fantastisk föreställning. Men om ingen vet att den ens går här så kommer ingen hit. Det är inte så att allting letar sig fram till denna tänkta publik som är så otroligt förtjust i kommersiell litteratur och kultur. Utan problemet är ju att det mesta idag når inte ut överhuvudtaget. Det handlar inte om hur vi konstnärer ska kompromissa eller korrumpera oss själva. Det handlar om hur i helvete vi ska nå våra läsare, våra lyssnare eller tittare eller vad det nu handlar om. För det är inte alla som når dem och vi når inte dem på samma villkor. Jag vet inte hur många av er som känner till hur bokbranschen idag har så att säga rasat. Det vill säga den har liksom drivit i 2 olika hälfter och den ena hälften tar alla pengar och den andra har ingenting. Förut fanns det ju en slags Robin Hood-mentalitet som gjorde att man tar från de rika och ger till de fattiga. Det är en ganska självklar sak. Det fanns något som kallades för börsen och katedralen. Och börsen, jag menar, vi måste ju såklart ha pengar. Vi måste ju ha räknenissar. Annars kan vi inte ge ut den här smala, fina litteraturen. Men nu har det liksom blivit någon slags omvänd logik. Så att ingen får lov att vara smal. Och hela det här mittsegmentet som förut kallades för midlist. Och som säkert finns inom andra kulturformer också. Det vill säga någonting som är både underhållande och djupt. Men som kanske inte är det mest kommersiella. Det försvinner. Det finns en dikotomi. Den här säljande halvan där. Är det inte så att vissa av de författarna kan misstänkas ha kompromissat med sin integritet för att de vill sälja? Att man egentligen skulle vilja skriva något annat men väljer att skriva en deckare till exempel. För att man vet att tror inte det? Alltså det är väl möjligt att vissa fortsätter på den inslagna vägen. Men jag tror ärligt talat, om vi nu ska vara inne på Jan Guillou. Jag tror att han jobbar på toppen av sin förmåga. Jag tror inte alls att han skulle kunna tänka så här, nu ska jag skriva kommersiellt. Sen har han ju då naturligtvis startat... Har alla de här musklerna. Men det handlar ju om muskelmassa. Det handlar om att helt enkelt om att nå ut. Och för att nå ut kostar det pengar. Det är exponering i all evighet. Amen. Exponering är det hela. Och är det så att man inte är exponerad tillräckligt och inte har de kanalerna. I synnerhet idag när det finns 3 förlag som typ äger hela bokmarknaden. Då är det inte så mycket man kan be. För då kan du skriva hur mycket kommersiella romaner. Och du kan framställa hur kommersiella här på scenen som helst. Det kommer ändå inga. Och här får för övrigt bara plats med hur många är det? Ja, 100. Det är egentligen 80 personer. Vi brukar klämma in lite fler. För att så många vill komma till den här lilla smala teatern. Ha. Ernst. Ja. När har man kompromissat med sin konstnärliga integritet? Ja, men alltså, kompromissar vi oavbrutet, gör väl alla. Liksom. Man försöker hitta, man kan inte liksom utgå från bara det man redan har hela tiden. Man måste ju få någon input utifrån och sådär. Många kan ju verkligen blomstra ut som konstnär och så här, om man får ett uppdrag. Och då är ju kompromisserna att det är torg, att det är en viss storlek och att
det kan inte vara för mycket könsdelar eller något sånt där. Och då sätter ju liksom uppdraget någon form av kompromiss eller ramverk för det man ska göra och sådär. Så att kompromissa, jag tror alla är beredda att kompromissa hur mycket som helst, bara blir ett fantastiskt verk. Det är väl kvaliteten som är. Men det är lite kanske det du säger, att det blir inte lättare. Vad blir inte lättare? Om det var så, om man kompromissar så blir det otroligt populärt, man blir rik som en gris och liksom allting löser sig. Liksom. Då skulle ju vara en människa kompromissa, men det hjälper ju inte. Det finns ingen sån liksom genväg. Så där. Jag tror de flesta försöker göra så bra de kan. Så där. Katta, var går din gräns? Vad skulle du aldrig göra på en teaterscen eller med din teater för att sälja fler biljetter? Jag skulle aldrig visa upp naket på scen. Om man nu ska dra till med någonting. Men det är ju mer för att jag inte tycker att naket i regel gör sig så bra på scen. Så det är en smaksak mera. Men om vi hoppar, jag tänker backa till din fråga. Vad går gränsen för när man har sålt ut sig för mycket? Och så vill jag väl säga att liksom någonstans när man förlorar sitt eget, alltså nu låter det jätteflummigt, men när man förlorar hjärtat i det man gör. Det är, om man ska prata om konstnärlig kvalitet så... Jag trodde du skulle säga Tommy Nilsson. Ja, möjligen så har han kommersialiserat sig lite för mycket. Men... Nej, men vi löste ju det här med konstnärlig kvalitet så bra här sist. Kontentan var väl ungefär att ja, det är gott hantverk. Man växer som människa av det här konstverket. Och det finns mycket hjärta, mycket själ i det. Alltså det ögonblicket som du förlorar själen i konstverket, då har du ju sålt ut det för mycket. Lätt att säga, svårt att förstå. Och när har det ögonblicket inträffat? Den där frågan är väldigt svår att besvara med ett konkret exempel. Jag gjorde ett projekt och jag tänkte just vad vill verkligen liksom folk se för konst? Vad var det maximala? Liksom? Vad skulle dra liksom maximal publik och sådär? Och det gjorde så att jag ramade in 1000 lappar så sålde jag dem för 500 spänn styck. Och det var ju en otroligt populär utställning. Det var ju kö liksom långt ut på gatan. Så där. Martina. Jag minns när vi satt och diskuterade här vid något av de tidigare tillfällena hur du verkligen tog avstånd från ordet kommersiell. Och så tänkte jag där att du skulle hugga på det här betet i början när jag sa att du var chef för en kommersiell teater. Men det genomskådar du naturligtvis. Vad anser du att kommersiell betyder? Eftersom jag förstod att det var ett negativt begrepp. Nej, men kommersiell betyder ju helt enkelt som man ska göra någon form av ekonomiskt överskott på. Att man har det som sin inriktning. Sen så, det är så oerhört svårt för mig att resonera kring de här frågorna. För att jag befinner mig ju på något sätt flera olika stolar. Jag är ju dels en författare som det beställs pjäser av. Och sen så driver jag en teater. Och sen är jag kulturkonsument. Och jag tror att de där tre personerna har lite olika syn på de här sakerna. Jag är ju själv en konsument av kommersiell litteratur för väldigt speciella syften. Det vill säga min hjärna är väldigt överhettad och därför måste jag få väldigt enkla knappar tryckta på ibland. Så att jag snabbt får gråta. Och det är kommersiell kultur väldigt bra på. Alltså vissa former av kommersiell musik till exempel kan man gråta åt väldigt lätt. Och det har jag har stor respekt för dem som är kunniga inom det hantverket. Men sen är jag ju också en desperat människa. Som inte har något ekonomiskt överskott. Så jag är ju nästan beredd att kompromissa egentligen hur mycket som helst med vad som helst. Bara jag kan försörja mina tre barn och betala min hyra. Det är ju bara det att jag saknar förmåga att göra vissa saker som är ekonomiskt gångbara. Jag vet inte hur man gör när man driver en porrklubb. Jag vet inte hur man gör när man skriver en sån där bok som handlar om att folk får smisk på stjärten. Eller hur man i så fall får den såld. Om nu bokbranschen är så förstörd som Munni säger och så. Utan man kan ju säga att jag på något sätt, och sen så som kulturkonsument så är jag ju, jag värjer mig mot idén att jag skulle vara någon sorts upplyst person som är väl insatt genom mitt yrke och min bakgrund i vad som egentligen är bra och där försöker jag mig till det som är bra. Jag försöker liksom på något sätt sudda bort den där kunskapen och bara låta mig ledas av en sorts längtan efter att bli förförd. Det är bara det att just jag råkar tycka om en massa uttryck som säkert skulle betraktas som snobbig finkultur. Jag tycker om det. Jag älskar det.
Så jag står på den kulturens sida. Sen har jag ju en teater som är sådan till sin fysiska natur att den tar ganska lite publik. Och den hänger liksom hela tiden på repen ekonomiskt på grund av hur samhället ser ut och hur livet ser ut. Men sen Linda Skugge kom in som producent här så är det mycket lättare för mig att värna min konstnärliga integritet som teaterchef därför att hon hjälper mig att dra in pengar på andra sätt. Så att på det sättet så har ju Linda som kan väldigt mycket om PR och sådana saker som skulle kunna ses som en representant för det kommersiella om man inte känner det bättre i själva verket höjt den konstnärliga klassen här på teatern genom sin blotta närvaro. Unni, vilka faror ser du med kommersialisering av kulturlivet? Alltså det är väl det vi ser idag. Jag tror faktiskt att det bara blir värre tills det blir bättre. Jag vet att jag låter väl pessimistisk i många öron. Men jag tror att ett av de stora problemen är att intresset för den kommersiella kulturen har ökat så ofantligt. Så att de flesta som bevakar kultur, de är antingen för tidspressade eller också är de för lata. Eller också är de har de komplex eller någonting. För de är tvungna att liksom hålla på med den här och gegga med den här jättekommersiella breda kulturen som ändå finns överallt och som vi blir översköljda av. Och det märker jag väldigt mycket bland just de som kallar sig kulturelit. Att de på något sätt är så nervösa för att inte få lov att vara med i den här streetkulturen. Varför skulle de vara det? De är duktiga på det. De är duktiga på just att avgöra vad som är god kvalitet, även om det kan tvistas i oändlighet vad som är kvalitet. Men det är deras uppgift. Och de som springer efter den här 50 Shades of Grey och allt detta. Det vill säga den här kiosklitteraturen som nu håller på att bli kiosklitteratur igen. Så om jag ska försöka att hitta en utväg ur detta träsk. Så är det ju att kiosklitteraturen har faktiskt återblivit kiosklitteratur. De här nya deckarförfattarna som säljer enormt stora upplagor och som är väldigt kommersiella. Är det ingen som idag känner till? Alltså de får inget utrymme längre. Men jag tycker det är intressant här. För du säger då den här väldigt breda mainstream-kulturen. Mm. Men jag menar Kattas teater till exempel. Där de ägnar sig åt Commedia dell'arte. En väldigt smal teaterform. Den är också kommersiell enligt Martinas definition. Det är ju en definitionsfråga. Det är inte så jag menar. Jag tycker ju naturligtvis att saker och ting måste ju på något sätt få debet och kredit att gå ihop. Det är ju naivt att tycka, men jag ska väl också få. Jag måste ju leva på. Alltså alla kan inte leva på sin konst. Oj, det har sagts på den här scenen tidigare kan jag säga. Jo, men det finns ju liksom någon slags pretto-hållning att jag är så fin så jag ska inte behöva smutsa ner mig med att gynna min publik. Det är väl nästan så med all konst att som har ett publikt uttryck att det är en dynamik mellan publiken och upphovsmannen. Alltså jag måste bara citera Ola Rapace. Det här är lite parentescitat. Men Ola Rapace har faktiskt, som för övrigt är väldigt kommersiell. Han sa så här när han blev intervjuad i Situation Stockholm för några år sedan. Att det som händer när vi jobbar på scenen. Liksom, det är så himla starkt. Så att, jag tycker fan inte att det behövs någon publik. Alltså. Jag tycker att det räcker med de här starka ögonblicken. Roligt liksom. Att just han säger. Ja, verkligen. Och det vill jag ju faktiskt lite. Riktigt så långt inte ens jag är beredd att gå. Så att jag tycker det. Men däremot så tycker jag att det är konstigt att, alltså, hur samhället är uppbyggt när det gäller det här. Men apropå det Unni säger som jag tycker är väldigt intressant. Med exponering och att det tvivelsutan är ganska svårt att nå fram till en publik om man inte på något sätt liksom kan låta publiken få reda på att man finns. Det har viss betydelse om man har råd med stora annonser eller inte och så vidare. Men jag skulle ju vilja se antikvariatsböcker, apropå när du sa kiosklitteratur så fick jag den idén. Alltså jag skulle vilja se gamla obskyra antikvariatsböcker bland tvättmedlet på Coop Forum i Vinsta. Jag tror folk skulle. Varför då? För att då skulle ju när folk gick och letade ett tvättmedel så skulle de ju se de här böckerna. Och kanske köpa dem. Men herregud, ligger ju böcker bland falukorven och Coca-Cola överallt ju. I travar, där ligger ju Kepler och allt vad det heter. Ja, men måste det vara just bara, de kan inte vara några bra böcker. Alltså måste kiosklitteratur, kiosklitteratur är ju sådana böcker som man kan köpa i kiosker. Vita serien och sådär och det där de får smisk. Men alltså skulle de inte kunna ha i Pressbyrån och så skulle de kunna ha Stangelius och sånt. Varför inte det liksom? Då skulle folk se det när de skulle köpa en Dime så skulle de se, åh titta en poesibok.
Du ser bekymrad ut, Ernst. Nej, men jag tänker liksom, alltså bekymret är inte egentligen den kommersiella konsten och litteraturen och så här, utan det är väl, bekymret är väl lite att det finns massa annan som inte lönar sig, som är viktig och har en funktion, liksom att den kanske skulle behöva lite stöd på något sätt. Man kan ha en statlig kulturpolitik där man går in och stöttar lite konst och teater och kultur och så här, och att man då gemensamt ser vikten av att det där liksom, och det är inte i någon motsättning till att det finns då kultur som klarar sig liksom. Jobbet är inte att få bort den, utan snarare att å andra sidan kanske stötta den som, och det finns ju liksom, jag menar, oavsett kvalitet, det finns ju en funktion i det meningslösa till exempel som inte klaras utan. Till exempel, jag läste, de gjorde så här stenyxor då, så såg likadana ut i tiotusentals år. Så hittar man på ett ställe, så satte de och göra lite större och större och tunnare sten. Det var de gigantiska och lövtunna, och de gick ju inte att använda till någonting. Och om man vill börja med det, sen dröjde det ju inte länge först det blev ångmaskiner och datorer liksom. Att bryta, att den handlingen att bryta vanan på det sättet. Och det klivet in i någon sån dimmig liksom situation där man inte riktigt vet vad man håller på med och sånt där, den har ofta svårt att bli kommersiell, men i det långa loppet fyller den en otroligt viktig funktion. Jag tänkte att vi skulle återvända till våra två videokommentatorer, Stina och Ulf. Konst har historiskt sett använt både konstruktivt och destruktivt. Alltså konst är en väldigt stark kraft, men den kan antingen användas för att liksom väcka oss och få oss att tänka i nya banor och få nya insikter, eller också kan den användas för att söva oss. Alltså den har ju också en bedövande, förförande effekt. Jag är ingen älskare av att kommersialisera, nu är vi inne på begreppet igen, underhållning och kultur, events, så till den grad att man ska få folk att gå och köpa biljetter eller se det här till vilket pris som helst. Bara för att alla springer åt ett håll är det inte säkert att man springer åt rätt håll. Man försöker inom rockvärlden till exempel att överträffa varann med målade ansikten och piercingar, tatueringar. En form av anarkistisk sätt att leva och så vidare, va? Den ena överträffar den andra, och snart kommer man ju inte så mycket längre. Tillgången till kunskap, bildningen till konst och kultur blir allt mer segregerad. För att man ska ha en aning om vad som överhuvudtaget finns att välja, åt vilket håll man ska springa, så måste man ju lära känna det. Men finns det något demokratiskt problem med kommersiell kultur? Nej, alltså du får ursäkta, det där flummet, det går jag inte på. Konst är ju kommunikation. Det handlar ju om att jag vill tala med människor, men sen handlar det om vad jag tycker är viktigt att tala om. Jag skulle ju snarare säga att kommersiell kultur är icke-kommunikation. Det är ju kvaliteten i underhållningen, i dramatiken som är det avgörande, och griper man tag i publiken så är det tillräckligt bra, så är det kommersiellt. Martina, finns det ett demokratiskt problem med den kommersiella kulturen? Ja, det är klart att det gör. Alltså, nej, det är inte alls klart, men jag tycker nog det, därför att, och det där är ju också, alltså, det enda problemet med att tala till massorna, i vilket sammanhang den gäller, det är ju att utanför massorna så finns det alltid de andra. Det finns alltid minoriteten. Och jag har till exempel alltid tillhört minoriteter. Och för mig har det ju varit livsavgörande att till exempel stifta bekantskap med Stangelius eller Teater Galeasen eller vissa former av bildkonst som jag tyckt väldigt mycket om. Därför att där har jag känt att mitt personliga utanförskap plötsligt kommunicerar och blir kommunicerat med av ett helt annat uttryck som inte är det här kanske väldigt dyrkade stora uttrycket som den aktuella popstjärnan som alla i min klass ville efterlikna, eller som inte är liksom framgångssagorna som vi ska identifiera oss med hela tiden, utan som på något sätt bekräftar
bekräftar det jag känner inuti mig själv. Och de här uttrycken som ofta är väldigt marginella, som till exempel fria grupper, teatergrupper och sådär, de tar upp en så oerhört liten del, alltså kostnaden för dessa uttryck, det är en så oerhört liten del av vår ekonomi. Och att man skulle då tänka sig att detta skulle inte ha något existensberättigande därför att det inte är kommersiellt gångbart. Det tycker jag, den tanken tycker jag är otäck. Jag tycker det är otäckt att tänka mig att sådana platser som den här platsen nu där vi sitter ikväll och diskuterar, eller Teater Galeasen, eller små bokförlag, att de faktiskt, att vi inte har råd med de avstegen från just begreppet och tanken att tala till massorna. Vad säger du om det, Katta? Ja, jag håller väl i sak med. Jag ser ju inte hur, att bara för att kultur, alltså jag tror att vi pratar lite förbi varandra här nu, att Martina, du tänker ju omedelbart att när jag säger kommersiell kultur, då tänker du lätta lösningar. Du tänker kultur som inte kan uppnå det här som du efterfrågar. Absolut inte. Jag tänker bara att det finns de som har en helt annan smak. Alltså man tänker sig kommersiell kultur kanske är det som tilltalar väldigt många. Och jag tycker de många har rätt att få ta del av eller jag är glad att de får ta del av det de tycker är underbart och fantastiskt och sådär. Men jag vill på något sätt, jag vill att de som har en annorlunda smak också ska kunna hitta det de längtar efter och det de letar efter och behöver, även om de inte är tillräckligt många. För jag håller inte riktigt med om det där att det är obehagligt för publiken att vara fåtalig, så att säga. Jag har suttit på poesiuppläsningar där det är 5 eller 10 personer i publiken och det har gått alldeles utmärkt. Och jag menar att det är ju ett kommersiellt fiasko, men det kan vara en emotionell och intellektuell succé för de som är där. Det är inte alltid bara antal personer det handlar om, utan kanske kvaliteten i upplevelsen för de som faktiskt är där. Ja, men absolut. Jag tycker inte heller att man kan mäta kvalitet på hur många som köper biljetter. Det är inte det det handlar om. Det är hur man vill få sin egen konst, eller ska jag säga sin egen verksamhet att överleva. Men jag tycker inte, alltså, finns det någon i hela världen förutom Brunberg som tycker något annorlunda? Nej, men jag menar ju att den konstnärliga verksamheten då ska kunna överleva via subventioner helt enkelt. Det är ju min åsikt. Men finns det någon i hela världen förutom Brunberg som inte tycker det? Jag vet inte. Jag har några till jag träffat. Ja, jag ska säga att jag tycker man ska vara lite försiktig med det, tycker jag. Alltså, jag tycker absolut att kultur ska subventioneras, för att annars så sitter vi till slut i ett kulturklimat där kulturen aldrig ifrågasätter utan bara underhåller. Men samtidigt så är det skattemedel vi talar om. Jo, ja, men det är en gradfråga liksom, hur många pengar. Ja, alltså skulle jag få. Men jag bara undrar var går skiljelinjen liksom, den här frågan om kommersialism och sådär, men finns det någonting som inte alla tycker? Alltså jag tycker att Jonas Gardell sammanfattade det där ganska bra, om än på ett lite kommersiellt sätt, i en krönika i ETC för länge sedan, när det gäller just när vi pratar om att det är skattemedel vi talar om, att hela meningen med skattesubventioner av snart sagt allt som skattesubventioneras i samhället, det är ju just att det handlar om solidarisk finansiering. Det vill säga även den som inte tänker skaffa barn är med och betalar för andras förlossningar och så vidare. Och barnomsorg. Och även den som inte har vänner som har dött, etc. etc, etc. Och att det är en sak som verkligen samtliga politiska partier i riksdagen idag håller med om. Det är det här otroligt fluffiga påståendet. Kultur är viktigt. Men om man är politiker, om man sitter på pengar som skattepengar och man säger kultur är viktigt, då måste man ju stå för det. Annars måste man ju bestämma sig för att nej, kultur är inte viktigt och det är därför det inte ska subventioneras. Men alltså, kulturen försvinner ju inte för att den slutar vara subventionerad. Alltså, du pratar om någon sorts solidaritet och ja, absolut, men fortfarande, alltså, varje skattekrona som går till en teater, det är ju en krona som inte går till dagis, som inte går till flyktingmottagande, det är en krona som inte går till en äldreomsorg som vi vet inte fungerar. Nu är det inte riktigt så att existensen av en teater konkret stjäl pengar från flyktingar. Det är ju lite sådär förenklat resonemang omkring skatter kanske. Men om vi låtsas att det är så ändå, ja, då får vi ju bestämma oss för att nej, man får ju tänka på hur liten utgift det rör sig om. Man får komma ihåg att verksamheten, själva verksamheten på en sån här teater,
den är ju alltid byggd på en kalkyl som handlar om att utgifter och intäkter ska gå ihop. Så funkar redan en sån här teater. Den bär sig på det sättet. Det som däremot subventioneras, det är ju biljetterna behöver inte vara med. Biljettintäkterna behöver inte vara med och betala för årshyran och för fasta utgifter på teatern. Utan föreställningen betalar bara sig själv. Så att egentligen är det en väldigt blygsam, väldigt, väldigt blygsam. Ja, jag jobbar utgift med precis samma matematik på min teater, så jag är helt med där. Men det jag egentligen mest är öppen för är att man hittar lite alternativa sätt att finansiera kultur på. Det finns ju inte bara en lösning. Nej, och återigen, nej, kulturen skulle inte försvinna för att den slutade subventioneras. Och där håller jag verkligen med dig. Men det finns också en gräns. Det finns en gräns. Jag vill sträcka mig så långt som möjligt just här på teatern. Jag vill kunna fortsätta ha kvar till exempel tidskriften 10-tals poesikvällar som alltid går back. Därför att jag vill ge det till den publik som trots allt vill komma. Jag tycker att det är viktigt. Men därmed inte sagt. Därmed inte sagt att jag är fullt så rabiat som en del med mig jämförbara kulturarbetare. Det är jag inte. Det har jag en gång varit. Men vi har numera flera sätt att underhålla, så att säga, vår ekonomi på teatern. Och jag hoppas att det kommer att sprida sig. Men det kommer aldrig att räcka. Det är den slutsatsen jag har dragit. Att det kommer aldrig att räcka med, så att säga, uthyrningar och liksom små donationer och sånt där för att få en sån här teater att gå ihop. Däremot så fungerar det. Man skulle kunna sänka våra anslag lite ytterligare och vi skulle kunna täppa igen de hålen. Men ta bort dem helt, då dör teatern. Det gör den. Jag undrar, är inte egentligen själva problemet att det saknas långsiktighet i finansieringen? Tänk på litteraturmarknadens utveckling till exempel, som Unni tog upp. Det har ju varit så tidigare i alla fall att stora förlag har finansierat författarskap som har gått back i årtionden innan de har blivit kommersiellt lönsamma. Men det har inte skett genom subventioner utan för att man då har trott på det här författarskapet. Är det inte i själva verket kortsiktigheten snarare än kommersialiseringen som är problemet? Vad säger du, Unni? Fast det går väl liksom lite grann hand i hand. Kortsiktighet och kommersialisering, eller kommers och kortsiktighet. Därför att det handlar ju om att få snabba cash. Och det får man om man satsar på enskilda titlar. Och försöker och aldrig ha den här typen av lojalitet som du talar om. När man liksom odlar ett författarskap och inte bara bok för bok. Men det leder ju till en bristande lojalitet från bägge hållen. Så att, författarna är också trolösa idag. De byter ju förlag precis när som helst. Men det finns ju en stor sjukdom i den här kommersiella kulturen. Som jag märker väldigt tydligt i bokbranschen. Som skiljer sig säkert från era på sätt och vis. Men ändå liksom en ganska liknande trend, tror jag. Och det är att det finns extremt många små förlag idag. Som med glöd och entusiasm startar sina verksamheter. Och ger ut allt möjligt annat. Som de stora förlagen inte vågar satsa på. För att de anser att det är för svalt, malt. Eller de har inte förstått att det kan bli stort. Eller sådär. För de satsar ju bara på samma hela tiden. Det är monokultur som de odlar. Och de här små förlagen, de nosar upp och de är väldigt duktiga och kunniga. Och tar upp och suger upp allt det som, så att säga, i undervegetationen. Och när det då spirar och tar fart och börjar gro och bli någonting riktigt ordentligt stort som många vill ha, så att säga. När det faktiskt trots allt ibland lyckas nå igenom den här vallen och människor börjar upptäcka det. Då kommer de med stora förlagen och bara bryter av den kvisten och sätter i sin egen täppa. Så att, men det är det som är så sorgligt på något sätt, att det finns ju en stor vilja att skapa och gynna kultur bland väldigt många människor. Men när vi har de här kommersiella stora hjulen som ångvältar, som kommer fram som pansarvagnar, så kör de ju faktiskt ofelbart över de andra som är mindre och som inte har den motståndskraften. Och som inte har den långsiktiga, ska man säga, den uthålligheten heller. Och då är det ju synd att de stora förlagen inte heller använder sig av uthållighet. Så att det på något sätt är det är en jävla damn if you do, damn if you don't i förlagsbranschen idag. Är det någonting du känner igen från konstsidan? Ja, alltså jag funderar på, man tänker sig för liksom 30-40 år sedan, då fanns det 20 konstnärer som ställde ut var 50 år och så ställde Brugort ut. Och då kom ju alla dit och tittade och så skrev alla tidningar om det och sådär liksom. Och så, det var ju en helt annan. Nu är det 20, 30, 40 tusen som håller på. Så det fanns, när jag började fanns en konstskola. När jag slutade skolan fanns det fem. Så det är en explosion av folk som håller på.
Och menar, ingen anständig människa kan tänka sig bli något annat än en konstnär, författare eller möjligtvis programledare på tv. Så att säga. Det är ju det enda anständiga yrken som finns kvar så här, för unga människor. Och det är också, jag tror hela konstnärsrollen håller på och måste förändras. Det funkar inte längre att stå i en basket på en vind i Paris och göra tavlor och sånt där. Om varenda jäkel ska göra, jag vet inte vad ska jag göra av alla böcker och tavlor. Så jag känner ingen som det är inte kanske där de där subventionerna kommer in, va? Ja, det blir ett problem. Jag har ingen kompis som inte har skrivit en deckare liksom, eller en bok. Och sådär. Nej, men det är precis en sån explosion. Så. Så att jag tror att yrket förändras där man inte har en sån isolerad roll, utan man kliver in i sammanhang, organisationer eller företag och jobbar. Och att konstnärsrollen måste förändras snarare än att det blir ett problem med subventioner, för de är ju begränsade, och om alla ska ha det så är det naturligtvis omöjligt. Jag förstår inte riktigt det här argumentet varför den offentliga finansieringen skulle sörja för en större mångfald. Inom alla andra sektorer så har det ju varit så att marknaden har sörjt för att det har funnits fler alternativ. Människor har haft fler alternativ att välja mellan. Det har uppstått nya nischmarknader och så vidare. Varför skulle det vara annorlunda på kulturområdet, Martina? Ja, där har du ju det som är lite tricky, va? Att på den marknaden där det uppstår såna här nischområden... Där alla kan andra marknader? Ja, alla de där andra marknaderna. Men om vi ska ta några exempel. Alltså mikrovågsugnar, mobiltelefoner, KBT-terapivarianter, etc. etc. Då bollar man hela tiden med väldigt mycket högre siffror än man gör. Det finns liksom ingen som uppfinner en KBT-terapiform eller en telefon som bara 80 personer ska köpa. Det vill säga, vi pratar om mycket färre människor i taget här. Vi pratar kanske om jag skriver en pjäs som ska spelas 40 gånger på Teater Brunnsgatan 4 och så har jag halvsalong varje gång. Då är det liksom 40 gånger 40 personer som någonsin får se den pjäsen. Så att det finns inte riktigt, alltså hela den här idén om affärstänkande kring kultur, den faller ganska mycket på att vi talar om, så det är precis som när Lena Adelsohn Liljeroth, vår kulturminister, på riktigt frågar mig om inte jag borde försöka bli sponsrad av Cloetta eller något. Varför just Cloetta? Ja, men det var ju hon som sa det, men det var väl ett exempel. Men då tänker jag mig bara det telefonsamtalet när jag eller Linda Skugge ringer till Cloetta och säger så här, tja, vill ni sponsra Teater Brunnsgatan 4? Det är 80 personer per kväll som kommer att se då att vår biljettkille har Cloetta kostym på sig. Kan det vara något? Alltså, så här, eller om man går till någon som brukar finansiera, inte vet jag hur det funkar, men någon som brukar finansiera kanske nya uppfinningar, så där tandpetarhållare, och säger till den så här, hej, vill du investera i vår teater där vi har 80 publikplatser? Det kommer att bli en big grej till nästa säsong. Vi har köpt reklamtid i TV4. Yeah, right, liksom. Det funkar inte riktigt. Det är det som är svaret, fråga, tror jag. Ja. Katta, vem ringer du helst och frågar om spons? Madeleine Sjöstedt i Stadshuset eller Cloettas marknadschef? Jag skulle inte ha några som helst hämningar att ringa Cloettas marknadschef. Bra idé, jag kommer göra det nu faktiskt. Men vill de sponsra? Nej, alltså, vill inte de sponsra större grejer? Det är ju så... Det är ju så jag försörjer mig. Min teater är ju företagssponsrad. Jag har ju inget kulturstöd. Men hur stora företag är det som sponsrar din teater? Alltså hur stora är de? De är stora. Och det är sådana som tjänar på att synas hos mig. De anser att deras varumärke stärks av det. Deras varumärke? Men hur gör de när... Men hur liksom syns de? Vill du ha tips? Nej, jag är intresserad. Ja, det kanske jag vill. Men alltså, jag är intresserad av det. På vilket sätt syns de? De syns i princip överallt där vi syns. De syns på vår hemsida, och syns på våra flyers. Aha, det är så i era trycksaker och allt sånt där. Men ja. De syns inte. Det är inte så att i föreställningarna då... Inte produktplacering. Så här, åh, jag är förtvivlad, Kurt, för att du ska lämna mig. Ja, men ta då en toy. Det är inte så. Alltså, skulle jag kunna få in en sån grej i en handling så skulle jag göra det. Nej. Ja. Men alltså, det är fråga om att hitta såna som faktiskt tjänar på att jag tjänar. All right. Spännande. Vi kan prata mer om det sen. Ja. Är det inte någonting fint över det? Fint och fint. Alltså,
Jag associerar till en snuskig historia, men jag ska inte dra den nu. Men det har med heder att göra. Nej, jag skulle ju förstås, alltså jag är inte någon principiell motståndare till det här med kloata. Det enda jag har lite emot det, jag har faktiskt tänkt på det. Eftersom vi här på Brunnsgatan, vi har inte precis just det att vi har företagssponsring. Men däremot så har vi ju bra kontakter med människor som är beredda att hyra vår lokal och sådär. Och det är ju egentligen bara positivt. Men jag oroar mig lite för andra grupper. För faktiskt så tänker vi inte riktigt bara på oss själva här. I alla fall inte jag. Utan jag tänker att hur ska det gå för andra fria grupper som kommer som kanske inte har det kontaktnät som vi har eller inte vet hur man gör när man fixar sån här sponsring och inte vet. Alltså, jag är lite orolig för tanken att så att säga att de konstnärliga uttrycken ska bli mer och mer beroende av sånt som sponsring och mecenatskap, för att jag är rädd att det kanske kan slå ut en del som inte precis på samma sätt faktiskt som det är med enskilda kulturutövare, till exempel skådespelare. Jag känner många skådespelare som har fått lämna yrket därför att de är så dåliga på att sälja sig själva, medan andra som är mycket sämre skådespelare men jätteduktiga på att sälja sig själva går det jättebra för. Och jag är rädd att det ska drabba hela grupper. Det är inte helt obefogat. Är det bättre att vara beroende av den borgerliga alliansen i stadshuset än Cloetta? Vilka är ondast? Nej, men det är ju ett öde värre än döden. Det är klart att det är hemskt att vara beroende av en kulturminister som inte är intresserad av kultur. Men, eller Madeleine Sjöstedt för den delen, som bara blir arg om man försöker invända någonting. Men det jag tycker är väl, alltså när det gäller det här med att vara beroende av staten och så vidare, vara beroende av kommunen, det är ju det att de referensgrupper och de kommittéer och så vidare som delar ut de här anslagen som vi får, det är ju ändå människor, de består av människor som har ett genuint kulturintresse. Och då, i och för sig, de människor som vi har samarbetat med från andra håll har ju också ett genuint kulturintresse. Jag hoppas ju att Timbro har ett genuint kulturintresse, även om man kan ibland betvivla det när man läser vissa av era krior. Men jag tror det. Jag tror du har ett genuint kulturintresse. Tror du? Ja, det tror jag. Och då är det väl fine. Det är väl utmärkt. Men skvallrar inte för min chef. Alltså. jag vill ändå faktiskt dra lite i min egen handbroms och inte bli för förförd av det här med att man lika gärna, så att säga, kan vara beroende av företag och privatpersoner och så där. För mig känns det fortfarande lite väl godtyckligt och riskabelt, faktiskt. Jag tänkte att vi alldeles strax skulle släppa in publiken. Har vi någon första publikfråga? Upp med händerna. Ingen. Allting har varit helt glasklart. Det är så jobbigt att ställa frågor som publik också. Ja. Vi har en publikfråga där uppe. Har vi en mikrofon? Ni som ställer frågor får gärna dels presentera er eftersom vi kommer lägga ut det här på nätet. Och sen säga vem i panelen som ni riktar frågan till. Jag heter Maja Devesk, jag är sångerska. Jag riktar mig inte till någon speciellt i panelen. Men en sak som jag funderar på genom många år, det är hur stor roll journalister spelar. Och med tanke på att tidningar läggs ner och recensenter försvinner, så är det väldigt, väldigt svårt att få någon uppmärksamhet. Och det blir svårare och svårare. Jag har hållit på ganska länge. Och det är ganska påtagligt att det finns ingen som vill recensera när man gör en konsert på vissa scener, för de är för små. Så de går inte dit, utan det ska vara ett visst antal människor i publiken för att recensenten ska vilja komma. Hur ska man då nå ut liksom till folk i allmänhet? Det är väl en fråga jag har. Sen har jag kanske fler också. Men till exempel. Men det där. Jag sitter med flera olika svar här, tror jag. Ja, nej, men det där är ju ett jätteproblem. Det där kan jag känna igen. Att, kanske inte just för Brunnsgatans del än, men det man har att leva eller hoppas på om man inte har råd att köpa jättestora annonsplatser, det är ju egentligen alltså massmedia överhuvudtaget. Det är ju fantastiskt att få till exempel en stor artikel eller en stor recension, eller så här, till och med om den inte är så bra, så är det ändå ett medieutrymme. Det är ju de gratis annonser vi kan få, så att säga, kulturarbetet. Så på det sättet så är det en katastrof naturligtvis om det blir svårare och svårare att få medialt utrymme. Jag skulle säga att det är lättare än någonsin att nå ut till publiken idag. För att vi är ju post-informationsrevolutionen. Så att
Jag upplever tvärtom att man inte alls är lika beroende av media, utan nu har vi har Facebook, vi har Twitter, vi har Instagram, vi har YouTube. Det finns alla möjliga kanaler att synas på om man bara är lite kreativ. Men hur många kollar på liksom en pytteliten? Nej, jag vill gärna, just när det gäller det här med viralitet, om ni alla vet vad det är. Viralitet, viral spridning. När man så att säga går ut på sociala medier som har blivit jättestor, vi har ju 5 miljoner Facebook-användare i Sverige. Och då kan man tycka att vi kan vara lite kreativa och gå ut på sociala medier och så kan vi marknadsföra oss själva där. Ja, och så gör man. Och så, ja, men då är det bara att titta så här. Vad är det som blir viralt på internet? Vad är det för något? Det är det som är begärtansvärt och banalt. Och gärna också lite töntigt. Annars hade inte Marcus Birro till exempel fått fortsätta skriva krönikor. Blondinbella. Hon fyller alla kriterierna. Hon är både banal, behjärtansvärd och töntig. Men just det som får viral spridning, det är alltså en viss typ av material. Det är en viss typ av budskap. Det är bara att titta. Det är bara att kolla vad som sprids mest på nätet. Vad som sprids blixtsnabbt och som blir just viralt. Och därför så är det som då är sångerska. För det var väl det du jobbade med, du som frågade. Jag förstår precis ditt dilemma. Jag menar, du kan gå ut på internet och på alla sociala medier och twittra och instagramma och göra allting. Det kommer kanske inte att bli viralt spritt i vilket fall som helst, för det är inte så det ser ut. Nej, och i synnerhet som jag är mest intresserad av att repa in nya stycken, och eftersom jag ägnar mig åt lite mer virtuos sång så tar det väldigt mycket tid i anspråk, och jag är en skitdålig säljare, så hittar jag ingen som kan sälja mig, då är det ju rätt kört. Men du kan gå ut på internet. Och så paja datorn. Vill du tillägga någonting till den frågan här? Nej, alltså det finns ju ett alternativ. Det var som jag berörde förut, att det är så ohyggligt utbud nu. Liksom. Så enda alternativet jag kan se till dem är att vara bäst. Då läcker det ju ut förr eller senare. Liksom. Är det så i Brunberg också? Har vi fler frågor här i publiken? Hade vi någon hand? Ja, precis där har vi en. Sara heter jag och pluggar på Södertörns högskola ekonomi med kulturinriktning. Och jag har en fråga till dig, Ernst. Jag tänker på den här tavlan som du berättade om, som du sålde för 500 kronor styck med 1000 lapp i. Vad tror du folk tänkte, att det var en stor investering för att de fick direkt utfall på sin 500-lapp? Eller att den här tavlan, om jag behåller den, så kommer jag kunna sälja den ännu dyrare för att du är du? Ja, nej, men det är ju, det var ju ingen tavla, utan det var 1000 lappar som såldes för 500 kronor styck. Och i min bransch, alltså konstbranschen, den får ju knarkbranschen att framstå som hederlig. Liksom. Att det handlar ju otroligt mycket om pengar. Och det finns ju stora system av liksom, där man köper en målning för 1 miljon, så vet man att man kan sälja den 2 veckor senare för 2 miljoner. Då finns det naturligtvis väldigt många köpare till den målningen. Det finns ju många sådana system där folk bygger upp prisbilder och förväntningar på prisstegningar och sådär. Och då har man ju lite lämnat konstbranschen så att säga. Det kommer väl ett fåtal konstnärer till godo, liksom, de här ekonomiska snurrarna. Och det är väl det som är problemet, att det är svårt för andra branscher att få in stålar i systemet. Så att säga. Men det finns ju sådana snurror runt, och även här i Sverige runt auktionsverk och så vidare, så finns det ju sådana spel. Ja, vi har en fråga på första bänken. Jag heter Carolina och jag jobbar inte alls inom kultur, utan jag jobbar inom IT. Men jag har ändå en fråga här. Jag lyssnade på er debatt i måndags som handlar om mecenater inom kulturen. Och efter att ha lyssnat på den här debatten också så funderar jag lite mer egentligen på varför frågan är ställd. För att det känns lite som vi berörde tidigare under debatten, att kommer det mer privata medel och det finns mera finansiering av kultur, så visst, det kan ju absolut bidra till mångfald för mer produceras. Men frågan är, varför ställer man sig frågan? Är det för att man, jag undrar om man kanske har en agenda att det kan vara så också att man vill skära ner på icke-privata medel för att det kan ändå finansiera sig genom näringslivet? Självklart. Det är ju det som är baktanken med att ställa en sån här fråga. Tror jag, inte från min sida förstås,
Men säkert... Så alltså, när du säger att du vill ha mer subventioner så vill du ha mindre privata pengar? Nej, alltså jag skulle gärna ta emot hur mycket privata pengar som helst. Och det här är ju inte ens någonting nytt. Det här, vi försökte ju på Teater Plaza, Torsten Flinks gamla teater, när vi höll på att gå i konkurs, vilket vi gjorde flera gånger. Det var ju till och med någon kväll där Percy Barnevik var och såg på vår föreställning Fadren som vi spelade då, och Marika Lagerkrans gjorde den kvinnliga huvudrollen Laura, och Torsten sa till henne så här: snälla Marika, i applådtacket, kan inte du tysta ner publiken, försöka se så snygg ut som möjligt, inte titta på Barnevik, titta inte på honom, utan säg bara, förklara situationen och säg att om det finns någon här i publiken av en slump som råkar ha mycket pengar, så ska ni bara veta det. Men alltså, den gubben gick inte. Jag ska inte berätta vad som faktiskt hände, men det hände inte att vi fick pengar i alla fall. Men jag tycker att det är, ja, för mig är det en demokratifråga, att om vi överhuvudtaget, man kan ju driva tesen att vi inte ska ha några skatter alls till någonting. Man kan ju bestämma sig för att tycka att vi inte ska subventionera sjukvård, eller att man inte ska subventionera motorvägar eller någonting överhuvudtaget. Vi ska ha den principen att alla får liksom betala för sin lilla meter av motorväg och sin egen förlossning och allt det här. Det är väl inte någon oprövad tanke. Får väl folk klara sig bäst fan de vill om de inte har några stålar. Men om vi bestämmer oss för att vi ska ha ett samhälle där vissa saker i större eller mindre utsträckning skattefinansieras, så menar jag att kultur i någon utsträckning, i någon form, bör ingå bland de företeelser som subventioneras. Helt enkelt därför att kulturuttrycken är en stor del av det offentliga samtalet i Sverige. Det är en stor del av frisk och även den psykiatriska sjukvården i Sverige. Det finns många anledningar att vilja värna om kulturen. Och så länge man från politiskt håll hävdar att kultur är viktigt, så får man liksom svälja att då är kulturarbetare också viktiga. Sen menar inte jag på något sätt att jag lägger mig ner och dör om inte varenda liten stuga där folk sitter och knypplar får flera miljoner varje år. Jag är ju inte någon galning, skatteförskingrar galning på det sättet. Men jag tycker att den här lilla slatten av skattepengar som går till kultur kan inte jag vara upprörd över. Jag kan inte vara det. Man skulle ju kunna tänka sig att frågan ställs för att det finns en ondskefull näringslivsagenda som går ut på att man ska lägga ner all kultur för att man hatar kultur. Eller så skulle man ju kunna också tänka sig att det finns olika synsätt på vad som faktiskt är bra och främjande för kulturen. Man kan ju tänka sig att offentlig finansiering också kan ha en kvävande effekt, så som den har haft på många andra områden. Jag menar, man är ju inte emot flyg bara för att man kanske inte tycker att staten ska äga flygbolag. Ja, men där, det är två jag, olika tolkningar till varför man kan ställa frågan. Lars-Anders, där tror jag att du och jag gick in i en lite ironisk polemik med varandra. Jag tror inte att någon av oss liksom föreslår något av det här. Men, och naturligtvis, så, allting har ju negativa aspekter. Jag kan tycka att det är väldigt löjligt. Och jag kan ju berätta det, att Allan Edwall hade ju, eftersom han hade möjlighet, så drev han den här teatern utan några subventioner. Men då var det ju med hans egna privata medel, så att säga, som han betalade hyran och sådär. Här. Men det var ju bland annat därför han tyckte att det var så fruktansvärt krångligt att fylla i de här blanketterna. Och det är ju samma jävla floskler man ska skriva varje år dessutom. Fast alla egentligen vet vad man menar. Det vill säga, vi är för att alla ska vara snälla och då får man pengar. För att folk vet att man är duktig. Folk vet egentligen att man är duktig, men det finns de här formerna för saker och ting. Och det kan vara jävligt irriterande. Jag kan önska att vi kunde istället liksom ha personliga möten där vi bestämde oss för hur vi ska finansiera saker och ting. Skitsamma, jag ska inte prata i det oändliga. Jag vill bara säga, jag vill försöka förmedla att jag har en väldigt tydlig åsikt om det här. Men att jag icke ska misstas, som jag ofta gör, för att vara rabiat. Jag vill aldrig mer att det ska stå i Svenska Dagbladet att jag är marxist. Har vi, ja, här har vi en fråga längst fram. Jo, jag heter Jan Funnesson. Jo, det påstås ju vara motsättning mellan en höger som vill vara kommersiell och en vänster som inte vill vara kommersiell. Jag vill ställa frågan tvärtom. I Sverige har vi ett så pass stort stöd för vänsterkultur att jag tycker det finns en väldigt framgångsrik vänsterkommersialism. Det syns framförallt på Stockholms stadsteater som har drivit en vänsteragenda sedan 60-talet och gjorde med den äran.
Och man kan säga i Sverige har vi dels en 40-talistgeneration som har varit, inte marxister, men anslutna. Och sen har de avlat av sig tyvärr på 70-talet och fått en massa slackers som tycker likadant. Och det betyder att det finns en stor massa som attraheras av vänsterkultur. Så det finns en vänsterkommersiell agenda i Sverige som är antagligen unik i det här landet. Och det är där vi finns idag. Men om de är slackers, de där barnen till de här 40-talistmarxisterna, vad är då de här personerna som har kammat sån där fläskkotlett eller vad det heter, som super upp sina farsors pengar nere på Stureplan väldigt liten bit härifrån? Det är vad jag menar med slackers. Eller vad säger du? Jag vill också fråga lite grann, antar att då du är någon typ av så marknadsliberal kanske, eller? Jag är nog liberal. Och så som marknaden har utvecklats idag, så är det ju den som är rent stalinistisk. För det enda du får, det är ju mer av samma. Ja, men alltså Henning Mankell säljer ju bra därför att han är vänsterpopulist. Du tror att det är därför, men det kan ju... Men eftersom du går ut idag på ICA eller överallt där marknaden har fått råda, där faktiskt det är marknadens principer som gäller, så kan du få välja mellan 20, 15 eller 20 olika titlar, varav 99% är Henning Mankell-böcker eller liknande. Ja. Det vill säga stalinistiskt. Marknaden blir stalinistisk. Stalinistisk teater i Mosambique. Ja. Ja, jag förstår precis vad det handlar om. Förstår du hur jag menar? Alltså att marknaden blir stalinistisk som princip. Därför det finns bara en typ av kultur. Det är klart jag förstår det. Och det är en vänsterkommersialism som är rådande. Jag förstår bara inte riktigt vad som menas med stalinism i sammanhanget. Ja, för att man tänker sig under Stalins era så var det så att man skulle tillverka eller framställa en viss typ av kultur som så att säga var regimvänlig. Ja. Och idag gör vi likadant. Idag framställer vi en kommersiell kultur. Är Henning Mankell regimvänlig? Alltså i det att han är kommersiell är han ju det, och alla hans efterföljare är också väldigt regimvänliga. Och förlagen efterfrågar den här typen av litteratur. Stig Larsson är absolut bästa exempel. Ja, men han säljer ju väldigt mycket. Och han är alla vänster andra och säljer. Lägg ihop det. Nej, men det ingår ju, det är en formpressad genre. Kriminalhistorier är ju per definition lite grann samhällskritiska. Det ska ju finnas med som i genrens bestämmelse. Nej, nu går vi. Jag undrar, Stalinism. Katta, tror du att du hade sålt bättre om du hade haft en vänsteragenda? Jag tror att det är någon form av glapp igen. Ja, nu verkar det. Hallå? Ja, nu så. Jag väljer att svara nej på den frågan. Har vi ytterligare några frågor innan vi knyter ihop säcken? Ja, ytterligare en här längst fram. Jag skulle vilja... Vad heter du? Rutger von Essen heter jag. Jag skulle vilja hävda att det stora kulturutbudet är ganska... Det är en kommersiell marknad. Biografen till exempel. Har den skapat mångfald, den kommersiella biografen? Ja. Nej, den har skapat vänsterextremism. Till mig? Ja. Ja, nu modererar ju jag den här debatten. Så jag vill men du är också delaktig. Jag som moderator. Men nej, monopolsituationer skapar ju naturligtvis aldrig mångfald, oavsett om det är staten som monopoliserar den eller om det är SF-bio som monopoliserar. Så det var väl en ganska enkel fråga att besvara genom att bara gå ut och titta på biograferna. Därför kanske det behövs lite stöd. För att då skapa skulle det mångfald. Bli... Eller antimonopollagstiftning. Till exempel. Ja. En fungerande marknad. That'll be the day. Ja. Fler frågor? Oj, nu börjar de äntligen vakna här uppe. Vi tar den längst ut först. Vi tar de här tre frågorna och sen avrundar vi, tycker jag. Skulle vad som... Vad heter du? Sofia, förlåt. Skulle vad som var kommersiellt eller hur man såg på det se annorlunda ut om man satsade mer på kultur i skolan? Oh ja, åh gud vad roligt. Ja, kultur i skolan. Jag försöker ju skriva en pjäs för skolan nu. Skolelever. Och det går jättedåligt därför att naturligtvis så är det ingen som tror att de här skoleleverna som jag skriver för klarar av poetiskt språk och komplicerat innehåll. Och det är väldigt synd. Därför att i de sammanhang där barn får uttrycka sig fritt i skolan konstnärligt, där ser man verkligen exempel på
De vet ju inte ett skit om den här debatten som pågår nu, alltså de små barnen. De är fullständigt ointresserade av hur saker är finansierade och vad som är kommersiellt och inte. De bara gör rakt ut. Och jag önskar faktiskt att det skulle kunna finnas mer, fler tillfällen för barn att upptäcka sig själva som konstnärer i skolan. Därför att då skulle de bli, få större chans att bli självständiga i sina val när de blir större. Ernst, kultur i skolan. Ja, absolut. Det har ju mer eller mindre försvunnit, så att säga. Och en unge som har gjort någon teckning eller en smörkniv i slöjden just, han slår inte sönder ett skyltfönster på vägen hem, så att säga. Så det finns ju mängder av saker att tjäna på. Men jag funderar på hela den här debatten där med kommersialism. På något sätt så är det, men när en bofink blir hotad av en hund från höger, en katt från vänster och det faller ner ett piano. Vet du vad en bofink gör då? Den tvättar sig. Det är någon sån här överloppsgärning när man, när problemet är så komplext att då hittar man någonting man känner till och klarar av. Alltså hela det där kommersialismen. Inte så. Men om man har en lösning på problem betyder i allmänhet att man inte förstått hela problemet bara. Det är så otroligt komplexa mekanismer. För någonstans, slutändan så handlar det ändå om kvalitet i den här diskussionen. Hur når man fram dit? Och det är inte säkert att motsättningen eller problemet för kvalitet ligger just i den motsättningen. Det tror jag inte. Ja, har micken vandrat hela vägen fram? Hallå? Ja, absolut. Hampus Sahlqvist, konstvetare. En fråga som jag har stött på när jag har diskuterat det här med andra i grund och botten handlar ju, eller kokar väldigt mycket ner till antagandet att människor generellt sett har dålig smak och att de därför väljer att konsumera dålig kultur. Och hur mycket tycker ni att det här har påverkat debatten, så att säga? Katta? Nej, trixa med sladden. Tack. Människor är ju väldigt komplexa varelser, så att vissa dagar så vill man växa som människa och vissa dagar så vill man bara ge efter för sin vilja att bli underhållen, sin lättja, sin vilja att läsa tantsnusk och allt vad vi har pratat om idag. Men alltså, jag vill också backa till frågan nyss, för att jag tycker att den hänger ihop. Att, min upplevelse är att skolan har ju brustit vad det gäller att lära folk att närma sig konst och kultur och liksom finare kultur, om man ska säga så. Finare kultur var ett dåligt uttryck. Men jag hade till exempel en diskussion med en väldigt högutbildad god vän häromdagen som berättade i en bisats att han inte hade läst en enda klassiker under hela sin skoltid. Och då, om situationen är sån, då upplever jag att då har ju skolan brustit. Då har människor inte en möjlighet att lära sig hur de ska närma sig tyngre verk som kanske kräver lite mer förförståelse. Och då kanske den här lättjan tar över. Jag kan försöka svara på den frågan där. Att väldigt mycket bra kultur görs ju utifrån dålig kultur. Och väldigt mycket dålig kultur görs utifrån bra. Så de hänger ihop som ett nät. Och skulle man rycka bort all den dåliga, då skulle den bra falla ihop. Man borde satsa på det är ett starkt kulturliv helt och hållet och stötta både allt från värdelöst till toppen. Gör inte marknaden det? Marknaden och staten. Vi tar sista frågan. Vem var det som skulle ställa den? Ja, Mats Fält. Jag tänkte höja den intellektuella nivån lite. Apropå Ulf Brunnberg. Jag ska leda en historiekonferens om en månad i Tyresö för lärare, och då ska vi ha som delvis för att dra folk, då ska vi prata om Hitler, den absoluta ondskan, och Brunnberg har ju blivit lite personifikationen av detta, men absolut onda. Så min fråga är lite, alltså är inte han på sätt och vis en ganska konsekvent och begåvat genomförd installation? Förtjänar det inte lite respekt trots allt? Men visst har vi respekt för Ulf. Har vi varit taskiga mot Ulf Brunnberg? Det har vi väl inte varit. Han får ställa en applåder, men... Nej, men det där var väl ingen vidare höjning av den intellektuella nivån. Men jag... Nej, jag, alltså så här nej, är men det. Jag tycker... Som man ska, Ulf Brunnberg hade ju bara... Det vi har liksom sagt om honom, det är att han sätter likhetstecken mellan kommersiell och bra. Och det är ju förenklade väldigt mycket, och det var väl lite grann där vi började. Är man bra bara för att man är kommersiell?
Nej, men alltså, efter ett tag så blir det faktiskt så, lustigt nog. Om man tittar på våra konstmuseer så finns det ingen väldigt bra gammal målning som inte också är väldigt dyr. Men Gangnam Style då? Ja, men det är ingen klassisk målning. Nej, men den kommer ju, nej men den är kommersiell. Ja, men är den inte fantastisk? Kommer den vara bra om 2 år? Ja, just det. Det jag menar. Är den inte fantastisk kommer den försvinna. Så i nuet så är det bara puttrar allting upp hur som helst. Men med lite tid så kommer vi värdesätta det. Ja, men det vet vi ju inte för de 200 år. Det är nej, då vi får ser. Vänta 200 år får vi se. Ja, jag tror det får bli slutorden för ikväll. Jag tycker vi tackar panelen. Och jag kan redan nu passa på att säga att vårens sista debatt kommer att äga rum på den här scenen den 7 maj. Så skriv in det i era kalendrar. Tack för att ni kom hit.